Jakob! Tjenare allihopa! Vi är tillbaka. Och var tror ni vi befinner oss? Jo, i bilen och vi ska ut och åka igen. Ja, det här blir lite repeat av vad fan vi gjorde sist egentligen. För som ni kommer ihåg senast, då var vi också hämtade en limousin. Ja, det satt vi exakt så här. Jag och Smedda i en caddy. Åkte för att hämta en limousin. Och vad tror ni vi ska göra tillbaka nu? En månad senare. Efter att förra raset skedde. Och hämta en ny limousin. Yes. Nej, men nu är det Filip som har lyckats snart mot sig en jävla gammal Merca-limon. Och vi är ju rätt efterblivna allihopa, så vi pushar ju på han och hämtar den jäveln. Så nu är vi på G. Så ska vi åka och hämta den. Egentligen tror jag att det är typ en exakt likadan. Som den som jag har, tror jag. Men även om det, så att det kan sitta turbo i den som vi hämtar nu. Och min var ju sugigt, men jag är inte helt hundra. Det kan lika gärna vara exakt likadant. Så den ska vi åka och kolla på nu. Så vi är strax i Motala på väg till Hedemora. Så vi har fan 4 timmar kvar. Vi har en bra bit att åka alltså. Ja, så det är väl... och kolla på den här jäveln när det är mörkt, förhoppningsvis, så man inte ser några brister liksom. Byta och sen komma hem, förhoppningsvis. Åka 3 minuter från affären så tappar vi däcket som på förra affären. Typ så. Ja, typ. Det lär väl bli något sånt. Jag tänker så här, gick det inte åt helvete på väg hem förra gången, då gör det ju det nu om inte något. Det är som att vi testar det här ut liksom. Vi kommer ju hela vägen till Eksjö faktiskt. Så har du gjort. Ja, nej, men fan. Jag tror på det här alltså. Jag tror också på det. Kaninen ligger framför i sin V70. Ja. Så när kaninen kollar på det här sen så... vi tror på dig. Även om vi egentligen inte borde. Vi tror egentligen att det är rätt kört, men vi hoppas att det kommer gå bra. Ja, nej, men jag tror fan han gör det. Tanken är att han gör ju en bra deal, för alltså de där jävlarna går ju bara upp i världen, så... alltså det är en investering egentligen. Så det vill bara fräscha upp och sälja för 20 000 mer än vad köpte den för. Och han har ju köpt en bruksbil nu, så det är ju, han har ingen användning av Caddy. Nej, exakt. Han har ingen användning. Han kan lika gärna köpa en limo med, så har han också en i samlingen liksom. För vi är ju inne i en tredje limo där på gården. Alltså fatta det, 3 limousiner! Ja, så det är bara Marcus kvar, så har vi en fjärde. Jag köpte en gammal Lincoln. Det vore ju fett. Nej, usch. Man hängde här på resan. Nu kör vi! Sitter på mig själv. Hur mycket har du filmat lite snopp nu? Den har bara stått där och bara... Ja, den är så liten så den kommer inte mycket film då. Den har ju kärvat ihop den här nu. Så. Den är bra. Vad säger du om billig exporten? Ja, det där är ju, det är ju typ Falun ju. Är det? Ja, det är ju precis under Falun. Hedemora är ju under Falun nu. Ja. Kan jag lägga deadline på att du ska vara glad om limon kommer hit sen. Nej, tack. Dör här för solsektionerna allihopa. Åh, oh, fuck! Det hade varit mysigt. Han bor här. Ja, han bor här. Jag ska köra. Vi är ju rätt ställe. Alltså, fan den... Det är Epa! Hur fan är det Epa? Bara skillnad på en tvättad och... Är det Epa-träff? Och fast den där var fan fin. Jaha, kravligt. Vi noterar precis att det är USA-front på denna vackra skapelse utav Volvo 740 EPA-traktor. 80-talare! Om det är någon som kollar som äger den där, så gör så här, skicka ett DM till Marcus Wallner, för han är lite sugen på att gå back to the EPA-life. Så du kan säkert byta mot en lyftad Audi om ni känner att ni är sugna. Det såg vattenlandet! Ja, jävlar, man kan åka där eller? Ja, ja, nej, det var så här, jag sa till Max. Kom och sov. Åh, traktor kamosab. Får vi filma din kamosab? Vad får man ge för en sån här då? Ska du handla eller? Fan vad gött att dundra hem och bara, jag köpte en limo och en Saab. Och en Saab. Fan, är den laglig eller?
laglig eller? Ja. Oh. Det tror jag inte. Oh. Den är faktiskt. Hallå, hur långt tar det här från Hedemora? Alltså... Två timmar kanske? Nej. Två? Ja, men alltså inte mer, fan. Alltså vanligt. Vanligt. En halvtimme va? Det är typ 45 minuter. Jag tänkte bara 2 timmar, vad jävlar! Smukna folk. Jag bara vill inte kissa, bara nej, det behöver du inte. Det är jävla omständigt. Det är låst. Du får hålla dig. Vadå då? Jag måste ha bort väggen för att komma ut. Oa. Fan vad skillnad om jag åkte kapad 740. Det var livet då. Och blev det flak som gällde? Ja, flak är det här till. Oa. Tjena, snäckan! Fan, är du här? Ja, du på film! Nära dödenupplevelse. Jag tänkte bara att du ska köra med. Rätt jävla många timmar hem härifrån den jävla gamla Merca-limma. Den går inte fort den här, tror du? Tänk på att det kommer ta en tid. Jag hade ju fan stora motor ju. Så har ju jag med. Du är det turbo? Nej, inte så stor motor. Även om det är turbo. Så jag hade ju mer hästar än dig. Det är om det är turbo här jävla. Det kanske är turbo. Nej, det tror jag inte. Kanske. Det är inget han har nämnt ju. Tänk på att han gör typ 100 blås om det är sug. Jag kanske bara fungerar i gasvajum. Ja, precis, antagligen. Kanske. Ja, precis, kanske. Jag kör om oss motorvägen. Någon ska mycket fortare för det i och för sig. Sen. Brost eller? Min var ju golvet här. Det tror jag inte. När man fick det egen min soffa här. Åh, oh, det är fan helsoffa bara. Är det helsoffa? Ja. Ja, man sitter som att jag ser på igen. Du ser ju rakt det är ju. Ja, det är ju svingött ju. Så var det ju. Så det är exakt likadant till Volvo ju. Det är ju bara för att få bra med plats bak. Nu är det där och sen drar man in rirmen av. Åh, oh, fan. Jag vill vara van med Nej, men vi kör vi väl på. Ja. Jag har ingen som vettig person som säger sånt till mig, det är därför jag kan hålla på. Nej, ja, det är så. Jag ska bli bättre till nästa eller och sen fredag. Ja. Men nu vet man inte hur många ton det är. Nej. Fresh. Fräsch, fräsch. Sen vet jag inte om man... Åh, oh, fan. Fan, den här var ju typ... Sitter man som har chef i den här? Nej, ni är dumma över. Vadå, det är lite spontant så här. Ja, det var ju, det här är ju en månad sen gjorde vi det här på repeat. Då åkte jag och bytte bort. Ja, då åkte jag och fixade bort min Caddy och bytte mot hela 115. Det är ju YouTube grejen. Ja. Idiot. Kändisen. Så här som en. Ja, då vill jag veta vad det är för jävla YouTube. Kreditligan. Kreditligan. Ja, men då skulle du fan filma det såna. Ja. Det är alltid en redemora. Merca 115 lang. Man var ju faktiskt rätt vettig, ärligt. Ja, faktiskt. Alltså. Han går jävligt vettigt i maskiner. Visst, utsidan, det är fix. Alltså, så är det ju. Ja, jo, men det är en gammal bil. Så. Ja, och han var vettig i sig, tycker jag. Alltså, han gick bra och allting sånt. Så det var ju, det gick ju smidigt med. Det var sköna grabbar. Ja, de var ju fan roliga. Ja, de var riktigt roliga. Vi är ju Örebro, typ. Så vi har ju... Några timmar kvar, så jag vill hemma vid 4 typ. Så länge inget strular. Oh, ah. Fan, billigt. Men 65 liter, det kommer ändå nästan 900 km, det är fan bra. Ja, det är det faktiskt. Det... Ja, vad god den ser ut att vara på engelska. Ja, det här var lite synd bara. Det här. Kan du bara? Ja, det här blir gött. Det är bara coils. Synd det där med skärmkanten. Yes, det gick! Nästan!
2 timmar kvar hade vi, sen gick det åt helvete. Så fan, det går inte att se, det så jävla mörkt, men ja, ska finnas en rem här någonstans som inte existerar längre. Så ja, här, fan, här är den. Jag vet inte om man kan se, men inte jättemycket kvar av den jäveln. Rök av. Lampan tändes, ingen laddning, så då var det bara bye bye. Står vi här utanför Askersund, 2 timmar hem. Rök av den jäveln. Så nu är det bara att, ja, även rensa bilen på det. Allt av värde typ. Och sen får vi lämna den och hoppas på att den inte blir stulen. Eller uppeldad. Ja, typ. Så får vi fejsa problemet imorgon. Det var jävligt störande. För då, typ... Som de ser limo runt Askersund. Den är inte eld på den. Nej. Grillen kanske vi ska ta med från någon skäden. Ja, det är så jävla störande. Det här var typ det enda som kunde stoppa oss. För vi fick ju punktering. Eller vi, ja, vårt däck var jävligt nära på att få punktering. Så slängde vi om till reserv. För typ en halvtimme sen. Och ja, nu händer det här. Och vi är körda. Så vi måste lämna tyvärr. Det är lite drygt. Där. Så som sagt, vi plockar bara allt av värde just nu. Typ så vi kan lämna bilen. Nej, reservhjul! Jag undrar om det är någon som har sovplatt. Reservhjul! Någon som har sovplatt som typ 9 pers. Är det någon som har generator? Ja, det är typ 15 lag. Två hela bilar. Vi har full bil, har ni full bil? Ska jag göra så här story time på typ 9 sekunder? Med exakt. Nej, jag kör också. Okej, ska jag köra en story time på 10 sekunder på vad som händer? Vi fuckade upp, limo gick sönder, vi hittade någon annan som också har fuckat upp. Så vi behöver hitta sovplats till typ 9 pers i Askersund eller något typ nu. Så ni kan ju bara skicka snap till mig eller vad fan. Lika med Emil, jag kolar allihopa liksom nu. DM typ. Nu har vi vaknat. Vi har varit på Donken. Klockan är 9:14 och vi har suttit sen 5 i morse i Örebro och väntat på att Biltema ska öppna så vi kan köpa en multirem. För att vi fick som sagt lämna bilen igår. Så nu ska vi se om vi kan lyckas snurra på tag på en rem. Och se om vi kan byta den jäveln. För vi kan ge en fet jävla känga till Emil Jakola som inte svarar när man ringer. Behöver hjälp liksom, 5 minuter bort. Vi åker till Örebro istället, som är 50 minuter bort, så det var ju bara, ja. Det blir en schysst video nu när det är lite ljust, vi gör ju aldrig saker när det är ljust, så det är ju lite oväntat. Så vi får Biltema och kollar på jänkebilar och sen ska vi in och se om vi kan norpa en jävla multidröm. För vi har Filip visar den där. Det här är vad vi har att referera till liksom. Våra generator. Ja, våra generator. Åh, vilken jävla 745. 945. Åh, tjena. Det är... Man får inte gå in här. Då har vi varit inne på Biltema. Köpt en jävla massa remmar. Så vi köpte 3 stycken olika. Eller 2 samma och en. 2 som vi tror kommer passa. Och sen köpte jag en extra också för att inte bli stående där. Och behöva åka tillbaka till Örebro. För Bro är det närmsta Biltemat som finns av var limon står liksom. Så det gjorde vi. Så nu ska vi åka bort dit och hoppas på att vi har jävlar rätt verktyg med oss till att slänga om den här jäveln. Så med lite tur så ska vi väl rulla ett tag tills vi får nästa problem. Men nu börjar vi ju komma närmare, alltså. Och kunna åka hem. Ja, hemåt liksom, så då får man ju lite mer folk runt sig som man känner. Vi känner ju ingen här uppe typ. Nej, dels känner vi ingen här uppe och sen har det ju så jävla problematiskt för att klockan var ju ja, typ 4:10 när vi satt och kollade igenom hur fan vi skulle göra. Så det fanns ju liksom ingen som var vaken. Så även om man är känt någon så sov ju alla och gick inte få liv i typ Emil Jakola. Så det... Ett tydligt exempel liksom. Ja, så det var ju bara... ja. Vi gjorde det bästa av situationen. Vi får väl se om vi överlever, om vi kör åt helvete på väg hem. Bara för att alla är svintrötta, men det märks väl. Så vi kan ju klippa till när vi ligger i ambulansen. Hello sir. Vad du säger om livet? Ingenting. Vi är tillbaka. Det är skit. Alltihop. Allt går åt helvete, gör det. Ja, det var sökes. Nu, omgående.
på det. Så är hans land rätt liksom. Nej, det är väl så sagt. Var kuren? Har hon tagit bort den? Det gör det ju inte. Bakom skylten. Ja. Det här är inte sjukt. Jackorna kom hit då. Visa på lite. Se, hej får. Som är rätt jävla hög. Fattar inte någon har på mig riktigt. Med ett kniv åt bälgen. Du är känd överallt, Emil. Du är som jävla fältmekaniker. Du är allt. Nu är den är uppskrivad till Max. Ja. Ja. Tjena! Tjena, jag åker utan motor nu. Vad är det? Helvete. Kanske vill vi att du ska flytta på bilen. Tja! Ja, ah, det är rätt lugnt tror jag. Det är det. Men vi behöver... Om man inte har slangklämma. Ja, en slangklämma. Om du har en slangklämma så behöver vi... Annars är det lugnt. Vad sa du? Det var en slangklämma vi behövde, va? Annars var det... Filma inte mig. På min YouTube-kanal. YouTube-kanal handlar ju för fan om dig. Vad sa han för något? Han vill ha sex. Nej, han frågade. Vad fan? Behöver ni hjälp? Jag sa, om du har en slangklämma, annars klarar vi oss. Even if I lost them my money, this river runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, cause you got me haunted. Vi ska bada nakna hela dagen. Vad var det för ikväll då, kaninis? Vi ska koppla ljud i den där, sen ska vi... Ska vi lägga mil? Jag vet fan. Ja, Max till hon alltså. Mm. Sen tillbaka. Vi har fixat servon på Biltema i Motala. Som jävla 740 drifting. Det är fin bil. Oh yes! Då åker vi! Hemåt för en jävla gångskull. And I don't need to speak a single.